på. När hundra timmar med en vits ryckades så smått i gipande bundar till träffade en reskratt. Ah, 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 Aina, hon som är från Ukraina. Och vi stal låtar av alla andra band hejdlöst. Det här tror jag, den här tror jag vi stal från Sjön Suger. Jag kommer inte ihåg. Grus i Dorjan snodde vi mycket av. Och Ove Törnqvist. Jag började visst på fel låt. Det var därför det blev ett pass lite i början. Ja, jag står här med gitarren och kommer just att tänka på en liten flicka. Så intressant. Ja, det var ingen märkvärdig händelse. Det var bara det att hon råkade snubbla på bröd. Till dragspel kan jag berätta att det här är våran sista låt och sen kommer Erik med sitt band
vad heter de? Gröna Hills. Hillside Foundry Boys. Så vi ber att få tacka för oss med en liten trudelutt. Favoritämnet för kvällen. Solnedgångar och brännvin. Flaskor på borden. Jag har druckit rom i Havana och öl i Berlin. Svep till chans, tequila med salt. Smakat Guinness i Dublin, Bordeaux främsta vin. Men för mig är det bästa av allt. 2, 3, 4. En brännvinsspecial på en klippa i skärgården när solen går ner. Bort från alla kvar. Och min färd fram på dampiga landsvägar ger. Borta bra men hemma bäst. Jo så här ska det vara. Jag begär inget mer än en brännvinsspecial när solen går ner. Tokyo Saki, och i Glasgow och Slipsing och mat. Smakad vodka i Kiev, Pernod i Calais. Ha, men för mig är det bästa av allt. 2, 3, 4. En brännvinsspecial. Och en klippa i skärgården när solen går ner. Ska det vara, ja vi är.